Jag slicker. Så snimanie. Чекай, да видим. Понос не има. А. Nu är vi i Nisch centrala park. Här ser vi en staty. Där står Za Slobodu och Slobodjini. Det betyder för frihet är vi friade. Jag tror inte den översättningen är riktigt bra. Hur kan man översätta det? Vi är fria för friheten. Nej. Det gör vi ingenting.